Den här skrivmaskinen påminner mig om min ungdom. Att röra vid den skimrande metallen och dess elfenbenstangenter får mig att resa tillbaka i tiden. Jag var 15 år gammal när jag såg den för första gången. Inte anade jag vilken betydelse den skulle få i mitt liv. Det var i juli 1986. Jag bodde hos mitt kusinbarn. Det vill säga min mors kusin. Vars far var tysk. Hon bodde i Eckansvärde, en liten pittoresk badort vid Östersjön i norra Tyskland. Jag hade åkt dit för att finslipa min tyska och läsa am Strand. En söndagsmorgon bad hon mig hämta en bordsduk på vinden. Och när jag lyfte på ett dukstycke som jag trodde var duken gjorde jag en fantastisk upptäckt. Därunder låg en skrivmaskin. Jag synade den med beundran. Skrivmaskinens uppenbarelse gav upphov till en mängd frågor. Varifrån kom detta vackra objekt? Varför var den gömd på vinden? Och framför allt, varför hade skrivmaskinen försetts med ett Alcerti tangentbord som är ett franskt tangentbord? Mitt kusinbarn hade ju alltid bott i Tyskland. Jag ska försöka sammanfatta vad jag fick reda på när jag frågade ut mitt kusinbarn. Maskinen tillhörde hennes mormor som var fransk. Hon arbetade som protokollförare på en tribunal de grande instance i Normandie i början av förra århundradet. Hennes arbete gick mer eller mindre ut på att transkribera det som sades under rättegångar. Och mitt kusinbarn berättade alla möjliga slags anekdoter från detta rättegångar. En nunna som ägnade sig åt barnhandel i ett barnhem. En seriemördare besatt av människokadaver längre än 180 centimeter och en hypnotisör som försatte sina kunder i ett sömntillstånd för att sedan stjäla alla deras kläder och smycken. Det var spännande och jag minns att det var dessa berättelser som inspirerade mig i början av mitt författarskap. Min första deckare bygger i mångt och mycket på dessa historier. Mitt kusinbarn gav mig skrivmaskinen som present. Och jag lämnade in den på reparation när jag återvände till Sverige. När jag kunde använda den slog det mig att jag knackade på samma tangenter som min okända släkting gjort. Trots att vi aldrig träffats hade hennes böjelse för det makabra, hennes berättarglädje och detektivarbete förts vidare till mig som jag haft stor nytta av i mitt arbete som deckarförfattare. Cette anecdote vous a plu? Il s'avère qu'elle a été inventée de toutes pièces par nos soins, tout comme le personnage de Lars Penida, notre artiste fictif. L'artiste fictif est né de la réflexion suivante. Qu'est-ce qu'être artiste? Sur le modèle des avant-gardes qui ont déconstruit voire dénaturé le concept même d'art et permis à tout un chacun de s'autoproclamer artiste, nous nous sommes permis, à notre tour, d'ériger notre propre œuvre incarnée par la figure de Lars Penida
et de sa fidèle machine à écrire. Nous espérons que cela puisse vous inspirer et vous encourager à participer à notre jeu concours, dont toutes les modalités se trouvent dans la section « À vous de jouer » de notre site internet. Nous vous invitons à nous raconter votre propre anecdote liée à l'objet du quotidien de votre choix, comme l'ont fait les artistes participant au projet Anecdote. Vous pouvez également laisser libre cours à votre imagination en allant jusqu'à créer votre propre artiste fictif sur le modèle de Lars Peinida. Nous remercions chaleureusement Antoine Guémy d'avoir incarné Lars Peinida le temps d'une vidéo. Alors à vos claviers, nous avons hâte de lire vos anecdotes.